heter Henrika Wikström och kommer från Sibbo. Jag sökte till Åbo Akademi Farmaci för att jag i gymnasiet var väldigt intresserad av biologi och framförallt människans fysiologi. Och i farmaci så det här undersöker man ju läkemedels inverkan på individen och hur olika läkemedel kan påverka de här mänskliga processerna genom att hämma eller förstärka dem. Under magisterstudierna så specialiserar jag mig på farmaceutisk teknologi som innebär mera då läkemedelstillverkning och hur man tillverkar olika läkemedelsformer till exempel. Att en läkemedelsform kan vara en tablett, det kan vara en gel, en salva, suppositorie. Och i början av magisterstudierna så får jag också på utbyte till Belgien. Där fick jag studera då en sån här kontinuerlig tablettillverkningslinje. I min gradus så undersökte jag printningsteknologi, eller utskriftsteknologi, där man när man lagar ett bläck som innehåller då läkemedel eller en lösning som man printar ut på ett substrat. Så hade jag ett läkemedel som är väldigt svårt vattenlösligt, inomettasin, när det är i kristallin form. Och människan består till största delen av vatten. Och om inte läkemedlet löser upp sig i kroppen så får det direkt ut utan att ha någon verkan. Så mitt arbete var då att försöka se genom att använda printningsteknologi ifall jag kunde stabilisera den här amorfa formen med hjälp av en aminosyra. Och det lyckades. Så vårt labb fokuserar ganska mycket på printningsteknologier och vi har använt oss av bland annat inkjetteknologi, flexografisk, och sen så har vi också en 3D-printer. Meningen med det här att printa eller skriva ut läkemedel, det är egentligen för att uppnå en sån här individualiserad läkemedelsbehandling. I och med att det har kommit olika gentester och att man kan identifiera just personernas genom och man vet att en person eller att vi alla är olika, så då finns det behov, eller det växer fram ett behov att kunna ge just läkemedelsdosen som du behöver. Och det är ju också säkrare, för att då minskar man eventuella biverkningar och sånt här. Arbete går ut på att hitta på nya saker och det här utmana sig själv. Sen efter att man då har till exempel tillverka en läkemedelsformulering så måste man ju förstås analysera den. Att vad har jag här? Sen är det också intressant att veta hur mycket läkemedel man egentligen har printat. Om man vet koncentrationen på den här läkemedelslösningen, droppstorleken. Och så vet man resolutionen, alltså hur många droppar det finns per till exempel 1 cent. Så kan man veta hur mycket läkemedel man printar. Och på det sättet kan man också sen tillverka individuella doser. Arbetet, så det är väldigt internationellt. Man får fara på en massa kongresser och träffa människor som håller på med liknande saker. Så sen så kan man samarbeta och det här skapa nya intressanta formuleringar. Ja, man ska vara intresserad av naturvetenskaper. Och det är då biologi, kemi, fysik. Själv så läste jag alla biologikurser och endast 2 kemi- och 2 fysikkurser. Men riktigt bra gick det ändå.